Om du behöver ha en sida med annorlunda layout i ditt arbete så ordnar du det med avsnittsbrytning. Och vad avsnittsbrytningar gör är att de delar in ditt arbete i olika avsnitt och då kan de olika avsnitten ha helt olika utseende, olika marginaler, olika rotation, olika sidnummer och så vidare. I det här fallet så vill jag ha en liggande bilaga. Och det ska jag alldeles strax lägga till, men för att det ska bli tydligare vad jag gör så börjar jag med att klicka på den här lilla knappen som finns på startfliken som heter Visa dolda tecken. Den ändrar ingenting, men den låter mig se dolda saker som är ändrade i dokumentet. Och då säger jag att här har jag den sista tomma raden. Så då går jag till Layout och så väljer jag Brytningar och infoga en avsnittsbrytning till nästa sida. Och det syns ju ingen större skillnad än nu. Men om jag rullar upp lite så ser du att här så står det nu att det finns en avsnittsbrytning. Och det innebär att om jag nu ställer mig på denna sidan och ändrar orienteringen till liggande så blir det just denna sidan som blir liggande och inte sidan ovanför som tillhör ett annat avsnitt. Och det finns lite andra saker jag vill ändra här. Bland annat vill jag ändra marginalerna. Och då klickar jag marginaler och väljer att jag vill ha anpassade marginaler här längst ner. Och så kontrollerar jag noga att det står att det bara är i detta avsnittet jag vill ha anpassade marginaler. Och sen kan jag ändra dem precis som jag tycker. Jag ändrar siffrorna här uppe. Och så okejar jag det. Jag vill ändra placeringen av sidnumret. Och det gör jag genom att dubbelklicka på det. Så att jag kommer in i redigeringen av sidhuvud. Och sen är det jätteviktigt att ta bort den här länk till föregående. För annars så kan det stöka till det med resten av arbetet. Så att det får inte vara markerat här på länk till föregående. Och sen kan jag ändra hur sidnumret visas genom att dra ut det i kanten. Och om jag även vill ta bort den här texten längst ner så gör jag samma sak. Jag markerar den. Jag klickar av så att det inte är länkat till föregående. Och sen kan jag radera texten. Och sen kan jag stänga sidhuvud, sidfot. Och då har jag en tom sida med bara sidnumret här uppe och gott om plats att lägga in min tabell. Och rullar jag längre upp i arbetet så ser det ut precis som det gjorde tidigare. Och den här visar dolda tecken. Den kan jag bocka av och få precis när jag vill.